Mitt namn är Elina Valdén och jag är 24 år gammal och kommer från Karlskrona. Solen skiner. Elina, hög blond hästsvans till ryggen, gult träningslinne, svarta shorts, solglasögon, rullstol, beger sig ut på bryggan. Vattnet är kantat av vass och hus. Elina paddlar snabbt i gul kajak. Jag började med kajak för cirka 1,5 år sedan. Det började med att jag hittade detta på ett Startium Possible Camp. Och det fanns inga möjligheter för mig att utöva någon sport i Karlskrona just där och då. Så jag fick kontakt med klubben Eskimo i Karlskrona och började på så sätt paddla. Det bästa med kanot är att känna sig fri på vattnet och känna att man får kontakt med olika kroppsdelar som man kanske inte har fått innan på grund av en funktionsvariation eller liknande. Det här är en sport som passar de allra flesta. Och just att man kommer ut på vattnet och får känna sig helt fri och att känna att ens funktionsvariation inte speglas där ute. Den perfekta turen är nog på morgonen, tidigt på morgonen när det är sol, helt vindstilla, helt platt och bara känna sig fri ut på vattnet. Det är skitcoolt. Parami i vita bokstäver av Parasport Sverige. Blå bakgrund, gula prickar.